Hej. Välkommen. Tack. Hur känns det här då? Känns jättebra. Jättekul. Och du ser otroligt pigg och glad ut. Ja, det måste jag ju vara. Det är ja. Liksom dags nu. Nu är det dags. Vem har vi framför oss? Nu ser man Malika. Och vad tänker du sjunga? Jag tänker sjunga Ready or Not med Bridget Mendler. Hey, yeah, ooh. I'm the kind of girl who doesn't see a word, who sits at the curve and waits for the world. But I'm about to break out, about to break out. I'm like a crook tonight. I caught you staring at me and I was thinking clearly. Now I'm like a bee and I'm hunting for the honey. And I'm kind of shy, but you're super fly. Yeah, I can be your kryptonite. Like, whoa, light my heart up, baby, like a matchstick. Whoa, whoa, and hit the gas quick, ready or not, here I come. Where you at? The night is young. In the crowd, the music's loud, but I will find you. Ready or not, here I come. I like your face, do you like my song? Just sing it, la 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 la. And I'll find you. Ready or not. Åh, fy fan vad bra! Och så nu. Yes! Och vilket klös i de där klorna också. Det är mina, nej! Hela Malika är född. Hela Malika är född. Jag kan inte säga nej om jag skulle vilja. Jag vill bara säga ja. Och det är bara ja, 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 ja. Jävla bra röst du har. Och vad ny du är med. Jätteduktig verkligen. Och du är 16 år. Vi got our first soul diva. Vi har vår första soul diva. Oh, ja! Oh, you go, girl! Jag är fan! Go. Tack så mycket! Ja, vi ska tacka dig. Jag var nästan att aprilskämt. Nej, det är inget skämt. Det är inget skämt. Nej, jag skojar. Tack så mycket, hej då.